God morgon, god morgon och välkomna till en ny video på kanalen. Det är fredag idag. Klockan är 07:37. Ni förstår ju. Jag hade larm på 07:30 och det var typ en ganska jobbigt. Alltså jag känner mig ganska så pigg. Mm. Oj, jävlar. Åh, herregud. Är det som att trampa på min laddare eller på bordsbenet? Alltså, aj. Bara släppa allt jag hade i händerna och ramla i soffan. Ja. Kaos. Jag tänker att jag ska börja här och sätta mig och redigera gårdagens video. Och så ska jag göra dagens träningspass. Det är ben på schemat och jag ska göra något köttigt, jobbigt och jag ska ha träningsverk imorgon. Så är det bara. Ja, jag började filma lite voiceover till gårdagens video. Men jag insåg att jag inte har så mycket batteri på kameran, så att jag vill spara det så att jag kan filma dagens träningspass. Så istället så ska jag sätta mig med mitt sånt här träningsschema i och göra ett program för dagen, tänker jag. Så och sen tänker jag faktiskt att vi ska dra ganska snart till gymmet. Så tidigt som möjligt. Det är dags att åka till gymmet, men jag tänkte jag skulle uppdatera er i att jag har fått svar från IKEA. De har godkänt min reklamation och jag kommer få en ny klädsel, vilket känns fantastiskt. Jag har inte haft så bra erfarenhet av IKEA, men denna gången så skrev de att vi godkänner din reklamation, för det här ska inte hända. Så att tack IKEA for once. Nu är klockan 20:08 och jag ska dra till gymmet. Jag är sjukt, alltså första snusen på dagen så blir jag ibland lite så här, lite snurrig typ och bara asbäng. Men jag ska ta med mig en energidryck och så ska vi dra till gymmet och så, ja, jag känner mig taggad för dagen. Det blåser ganska friskt och lurarna lagar ganska bra idag, tyvärr. Börjar i benpressen och jag börjar med att värma på 15 reps och 50 kilo. Jag höjer vikten och kör 10 reps på 100 kilo. Jag höjer igen och kör 8 reps på 130 kilo. Sedan är det dags för mina tunga arbetssätt och jag
höjer till 160 där jag kör 5 reps. Sen kör jag mitt max där jag ska köra 3 reps och höjer nu vikten till 180 kilo. Jag känner att jag orkar nog lite mer på 3 reps. Så jag höjer till 200. Sedan sänker jag återigen till 180 kilo. Och nu kör jag 5 repetitioner. Sänker till 160 och kör 8 repetitioner. Sänker till 130 och kör 10 repetitioner. Sänker till 100 kilo och pumpar ut med 12 reps där. Jag går vidare till utfall där jag ska köra 6 steg på varje ben. Börjar med 30 kilo. Jag känner att jag klarar nog lite till, så jag kör 35 kilo och 6 repetitioner eller 6 steg på varje ben och kör 3 set. Jag går sedan vidare till enbent hip thrust med en hantel eller kettlebell, och här lägger jag det ena benet ovanpå på knät och kör 8 repetitioner med en 12 kilos kettlebell. Och kör som sagt 5 set. Vidare till lår curl stående. Kör 6 repetitioner på varje ben och 5 set.
Övningen för att pumpa ut det sista är stående hip abduction, och den filmen har tyvärr inte försvunnit, men den går inte att lägga in i mitt redigeringsprogram. Jag kör 20 repetitioner och 5 set. Och jag har så mycket träningsverk idag efter detta. Jag är hemma igen. Oh my god, jag håller på att ramla. Jag är så trött i benen. Och ska hoppa direkt in i duschen för jag är helt genomsvettig. Och sen blir det käk. Kameran dog ju i mitt i passet. Så jag fick filma en del med telefonen, men jag hoppas att det blev skapligt okej ändå. Så nu blir det dusch, käk, redigering och sen ska jag jobba om 3 timmar. Nej men alltså, kolla på min exotiska lunch. Nej. Alltså jag orkar inte laga någonting, plus att de här sakerna har legat i kylen så länge och måste ätas upp innan de blir dåliga. Så att jag känner att jag gör världen en tjänst. Jag vill inte slänga mat. Så att vi får äta upp allting som håller på att gå ur datum. Eller kliva ur min kyl av sig själva. Men vad fan, det är gott. Så att skitsamma. Jag är inte så noga med vad jag äter. Kalla köttbullar direkt ur förpackningen. Bra. Det är nästan pinsamt att visa upp det här. Men nu är det det. Jag ska bara lägga mig på soffan, plana ut, vila lite, redigera lite, kolla lite på Desperate Housewives och invänta att behöva tvingas cykla till jobbet. Jag funderar förresten på att, ni vet, jag köpte ju blekning. Jag får ju sådana dumma idéer. Men jag funderar på, ser ni min, ja det syns rätt tydligt va, min utväxt. Jag hade ju blont och så färgade jag det brunt sen för att det blev typ grönt och blått och gult på samma gång. Och hit då, och ner, hit har det ju växt ut och är mitt naturliga. Men jag funderar på om den här biten ska få bli ljusare, att jag ska göra en bara liksom i längderna. Vad tycker ni? Är det en jättedålig idé? Kan jag göra det själv hemma? Det är frågan. Kan det bli en riktigt bra video? Ja, det skulle det kunna bli. Aj, alltså dumma idéer. Så himla skönt. Äntligen har jag fått färdigt gårdagens video. Ja, så nu har jag bara dagens video att börja redigera på. Så slipper jag blanda filerna och sådär, för att det blir så himla himla rörigt. Så det är jätteskönt. Det har blivit väldigt mycket träningsinnehåll denna veckan på kanalen. Gilla om ni tycker om innehållet när jag berättar. Ja, när jag kör voiceover liksom och berättar träningsupplägget. Och ja, berätta i kommentaren om ni tycker att jag ska snabbspola mer eller bara visa ett sätt av varje övning. Berätta gärna, jag vet att det blir lite långdraget vissa delar. Men ja, så det blir mycket träning denna veckan. Nästa vecka tänker jag att vi gör något annat. Så jag funderar lite på att åka till IKEA. Jag behöver plastlådor, eller plastlock till mina lådor. Och de verkar ha fått in det i Kållered, så jag funderar på om jag ska åka dit någon dag. Jag ska även ner till Halmstad. Jag köpte ju ett bälte. Jag visade det. Nej, jag har nog inte visat det, för att jag visade det i det här klippet när vi åker bil till Malmö. Och det klippet har försvunnit, så att jag har nog inte visat bältet än. Men det var en storlek för stort. Så jag ska ner till min kompis som har det här företaget. Och han hade ett large hemma. Så att vi switchar. Och då tänker jag att det blir nog lite träning, kanske lite shopping där nere. Vi får se. Men ni får jättegärna kommentera om ni vill att jag ska åka någonstans eller göra något kul. Eller testa på discgolf eller ja. Men det känns som att det har varit mycket mycket träning denna veckan, så att något annat nästa vecka, ja tack. Nu ska jag vänta på att den här blir sparad så jag kan börja lägga upp den på internet och så radera alla filer och lägga in dagens.
Klockan är 20:01 så jag ska alldeles strax bege mig till jobbet. Jag tänkte bara att jag skulle prata lite med er. Prata lite allvar. Nu är det lite skämsstund för mig här. Alltså varför är jag så skakig på händerna hela tiden? Undrar om det är medicinen som gör det. Det här är ju inte nice. Ja. Jag snusar. Ja, det gör jag. Jag kör den här mestadels just nu i alla fall. Det är den jag har fastnat mest för. Den är styrka 2. Så den är ganska svag. Jag började för några veckor sedan skulle jag säga att det är. 2 veckor sedan kanske. 1 vecka sedan. I don't know. Jag filmade faktiskt när jag testade för första gången. Och blev riktigt så här, riktigt yr. Mådde illa. Alltså det kändes typ som jag skulle svimma. Blev asvarm, bara svettades. Och bara, oh my god. Vad är det som händer? Men jag ville inte lägga in det. Jag vågade inte. Alltså jag kände bara att jag ville inte gå ut med att jag testar snus. Alltså jag förespråkar verkligen inte det. Snusa inte, rök inte, drick inte. Alltså verkligen. Jag säger det. Men ja, jag har börjat snusa. Jag erkänner, jag har börjat snusa. Och jag tänkte bara att jag skulle berätta typ varför och vad. Ja, varför liksom. Så kort sagt så gör det mig piggare. Alltså i natt har jag väl sovit 7,5 timme. Asgött. Och jag är pigg. Och jag tar en snus och jag bara känner att jag klarnar upp och hänger med. Och blir mycket mer på alerten och är pigg. Jag sitter inte och gäspar liksom. Det har hjälpt mig jättemycket. Jag kan säga att jag har ju under typ 3 års tid kanske käkat antidepressiv medicin. Som har gjort mig jättetrött. Jag kan säga första gången jag började med det var runt november, december där. Ja, jag började nog i november. Och ja, då började jag ju trappa upp. Så jag började ju på 10 milligram och skulle upp till 80. Så i början är det en så här invänjningsfas med, så man kan få lite ökade bieffekter. Och min bieffekt har verkligen varit att jag har blivit trött. Även sen när jag har ätit ett tag så är jag trött. Och i början där kring jul, jag minns den julaftonen. Att jag sov nog, jag tror jag sov 11 timmar på natten. Och sen somnade jag typ 1 eller 2 timmar på eftermiddagen. Kanske till och med somnade 2 omgångar på eftermiddagen. Och så här pågick det liksom i början. Och sen har jag ju, även nu senare så har jag ju sovit liksom kanske 9 timmar per natt. Och sen 1 timme på eftermiddagen. Och bara känt mig konstant trött. Och nu funkar mitt liv liksom. Jag har energi och jag orkar liksom åka och träna och jag orkar städa efteråt. Jag orkar göra någonting. Annars har det blivit att jag åker och tränar. Jag går hem och lägger mig. Jag somnar igen. Och sen åker jag och jobbar. Och så går jag och lägger mig på kvällen. Och sen träna, sova, jobb. Och det har liksom inte varit något kul liv att leva. Nu känner jag liksom att jag har energi till att städa. Och jag har energi till att hinna kanske träffa någon kompis. Gå ut och gå. Och sådär. Och det är jätteskönt. Alltså jag har aldrig, jag mår så mycket bättre. Det är hemskt att säga, det är jättehemskt. Jag vill typ inte att det, att jag vill inte att det ska vara så. Men jag vill inte att det är just det snus som ska få mig att känna så. Utan jag vill känna så i mig själv. Men tyvärr, och jag säger så här, testa inte det hemma.
även om ni är i min sits, fråga läkaren, prova något annat. Men jag, för mig har det verkligen gett mig den lyckan och energin och fått livet och vardagen att fungera. Så det är därför. Och ja, nu har jag erkänt det. Nu har jag gått ut med att jag snusar. Så att, varsågoda. Jättedumt. Gör det inte. Men ja, jag gör det. Jag erkänner. Det var det. Nu ska jag åka och jobba. Men även tillägga en sak som jag glömde säga var att jag dricker typ en tredjedel så mycket koffein som jag drack innan. Och har typ inget sötsug och slutat med typ så här hetsätning som jag haft tidigare problem med bulimin och sådär. Så att det är jätteskönt. Så arbetsdagen är slut och det är dags för mig att gå ner och handla och sen cykla hemåt. Äntligen. Sista timmen var fruktansvärt seg. Klockan är 10:15. Så skönt att kunna gå och lägga sig tid idag. Jag har bara käkat, lagt in filer i datorn. Så att jag kan redigera imorgon. Nu ska jag faktiskt, jag ska ligga här en stund och lyssna på podd. Men jag kommer somna tidigt, jag är jättetrött. Och vi får se om vi ses igen imorgon eller hur jag gör. Ni får i alla fall ha det så jättebra, så ses vi i nästa video. Puss och kram. God natt.